Fantasy-romanerna i Engelfors-trilogin har lästs av hundratusentals och sålt till 28 länder. Nu ska den första delen, Cirkeln, bli film och Cissi Rensensurna besökte inspelningen idag. Det är näst sista dagen på inspelningen av filmatiseringen av boken Cirkeln. Och idag ska några närbilder tas i en dramatisk scen från aulan i skolan där ondskan ruvar. Visst, det är magi och häxor och sådär, men man skulle kunna ta bort det och det skulle fortfarande vara en fantastisk bok om hur det är att vara ung och hur det är att leva överhuvudtaget. Ludvig Andersson var en av de 180 000 som köpte fantasyromanen Cirkeln, som är den första delen i trilogin om sex utvalda tjejer i det deppiga brukssamhället Engelsfors som tillsammans måste bekämpa ondskan. Och då visste jag att min kompis Levan Akin skulle regissera den här filmen. Så jag ringde till honom och sa, kan inte jag få vara med? Och då menade jag, liksom, koka kaffe eller köra någon bil. Jo, sa han, visst, självklart. Och sen ringde han 2 år senare och sa, nu kan du få vara med här. Men då gällde det något annat, nämligen att helt enkelt ta över hela produktionen av filmen. Och så kom det sig att Ludvig Andersson och hans pappa, musikern Benny Andersson, bildade ett filmbolag ihop. Att filma en bok då som har betytt väldigt mycket för så många, är det speciellt? Jag har faktiskt inte tyckt att det varit jobbigt. Någon gång. Alltså känt alltså någon slags press av att man... Men det är bara roligt faktiskt. Specialeffekter kommer sen att ge filmen dess magiska dimension. Men grundhistorien är skolans tuffa värld med mobbning och utanförskap. Något som författarna Mats Strandberg och Sara Bergmark Elfgren har egna erfarenheter av. Jag var inte mobbad, men jag hade väldigt svårt att hitta en tillhörighet. Och även om Mats och jag var väldigt olika i skolan och hade väldigt olika erfarenheter på många sätt, så tror jag att det var en grej vi hade gemensamt, att vi stod lite utanför och iakttog. Och det är väl det materialet vi har kunnat använda nu.